Kan sa talen A, B och C är placerade på en tallinje. Nedan finns sex uttryck. Jämför uttryckens värde och skriv dem i storleksordning med det minsta först. Okej, ska vi titta först då? A kan vi säga att det är negativ 1,1 och B är, vi säger, negativ 0,8. Det är bättre att vi sätter in det är ungefär bara vi pratar här. Och det här är, vi säger 0,2 då. Så om vi har C upphöjt till 2, det betyder att vi har 0,04. Och B och C, vi har ju negativ 0,16. AB, vi har ju negativ, positiv 88, positiv 8,8. Nej. 0,88. Det är två decimaler. Och C upphöjt till 5, det är ju 2 upphöjt till 5, så 0, det är som minst. Jag kan säga redan att det här, nej, det kan jag inte säga därför jag är negativ där. Vi har 5 decimaler. Och det är ju 32, 16, 32. Så är det 0, 0, 0, 32. Det är ju 5 decimaler. Åtminstone positivt. AC, A multiplicerar, så vi har negativ 0,22. Och B upphöjt till 2, så har vi negativ 0,64 eller positiv. Därför är upphöjt till 2. Så det minsta är att vi har negativ. Jag skriver AC som är minst. Och sen kommer BC. Och sen kommer C upphöjt till 5. Och sen kommer C upphöjt till 2. Och sen kommer B upphöjt till 2. Och sen AB som är störst.